Hej på er du har som B som C som är. Hej hej, det är Lennart också. Ja, hej hej Lennart. Ja. Vi är på tomtidsexperiment här i Södertälje. Ja, just det, Södertälje. Och här ska vi vara i stort sett hela sommaren. Ja, inte varje dag. Nej, inte varje dag, men ganska många dagar. Ända till augusti. Ja, ända till augusti ska vi vara här. Så håll utkik på Facebook eller annat så ser ni när A som B som C som och Lennart uppträder på tomtidsexperiment i Södertälje. Välkomna.